Tja, jag heter Johan Falk, jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Här kommer en video där jag visar hur man kan använda sin TI-82 eller motsvarande för att göra linjär regression. Hitta linjära samband mellan data, x och y-data. Och det är ganska fiffigt. Jag har en uppgift här som inte är uppgift 1297 i boken Matematik 5000 för 2C. Det här är för 2C eller 2B-kurserna som det är mest relevant skulle jag säga. Uppgiften ser ut så här. Tabellen visar blodtrycket hos 5 personer. Så har vi undre tryck och övre tryck. De har till och med kallat det här för X och Y. Det är ganska snällt av dem. Så om vi då har ett visst X-värde, 64, som är undertrycket, så säger de att vi får ett Y-värde på 100. Har vi 74 så får vi 110. Har vi 74 så kan man också få 120. Så här är det med verkliga data. Det är inte exakta matematiska funktioner, utan det är liksom stoppar in samma sak, samma x-värde, så kan du få ut olika y-värden. Sånt är livet. Ja. Så har vi lite olika data här och undertryck och övertryck varierar. Och de misstänker att det finns någon sorts linjärt samband mellan det här. För första uppgiften här är att skapa rätt linje som passar till den här datan. Och sen så ska vi kolla vilket tryck, övre tryck, en person som har ett undertryck på 84 skulle ha enligt den här linjen. Okej, här har jag min fejkade TI-82. Och när du gör sådana här grejer så vill du hantera listor. Det gör det lättast genom att gå in på Stat och sen Edit. Här finns det då listor som man kan spara data i. Det finns andra sätt att göra på. Du kan komma åt listorna på L4, L5 och så vidare här också. Men här. Och här tänker jag mata in datan som vi har. Och jag tänker inte växla tillbaka till fönstret vi hade. För att då finns det risk att den här emulatorn hänger sig. Så jag skriver in här istället 64. Här finns det olika listor. Vi kan bläddra mellan dem och sånt där. I första listan så är det smidigt att ha x-värdena. Men du kan göra lite som du vill. 64 och så har vi 74 som ett annat x-värde. 74 igen, så har vi 80, nej vi har 79, förlåt, 79, och sen har vi 89 också. Okej, så har vi y-värden, de lägger vi i en annan lista, så vi har en lista med x-värden, en lista med y-värden. Du kan använda vilka listor du vill, men det är smidigt att ha ettan och tvåan som x och y, för då slipper du ändra på en massa grejer. Okej, y-värden 100. 110, jag sitter och läser innantill här. 120, 130 och till slut 150. Wow. Okej, då är man lite nyfiken på att se hur det här ser ut. Om man skulle göra ett bara punktdiagram över de här. Och det kan man göra om man går in på Second Statplot. Istället för att rita ut en funktion så ritar du ut punkter. Så kan du slå på plottritning här om du går in på, säg, den första. Sätter vi den på on istället. Och då har vi olika typer av diagram. Man kan använda dual punktdiagram. Och så kan man välja vilka värden man ska ha för x-värden och y-värden. Och förinställningen är L1 och L2 för x och y. Precis som vi har. Kan man trycka graph här så kommer vi inte se någonting. För vi har fel window-värden. Så går vi till window här. Undrar om vi kan ta zoom fit på den här. Hoppas det. Zoom stat kan vi kanske. Jajamän. Oj, fast det här var jättedåligt förresten. Det var jättedåligt. Vi sätter x min lika med 0, vi sätter x max lika med 100 för det gick upp till 90 i alla fall. Skala 10. Y min 0 och den kan vi ta upp till vad då 200 kanske för den gick upp till 150. Ta en skala 10 här också. Så. Nu kan jag säga. Här har vi våra punkter. Du, här var en som var en riktig outlier. Jag har nog skrivit fel här. Så det här är bra när man ser data. Kan man märka att man har gjort fel. Här. 130 ska det gärna vara här. Så. Så, mycket bättre. Okej, vi kan nästan se att de här ligger mer eller mindre på en rak linje. Men vi vill veta vad den här raka linjen är. Det kan man försöka fixa för hand. Det är ingen bra idé. Eller så ber man miniräknaren göra det. Det är en bra idé. Man kan göra samma sak med Excel eller andra kalkylprogram också. Då går man till Stat igen. Och sen går man in på Kalk. Och sen så väljer man det som heter linreg, linjär regression. Skapa en linjär funktion av det här. Sen ger vi enter. Och sen så tror jag att du bara trycker enter på den här. Schmack. Då säger den, jag har skapat en funktion, eller försökt att skapa en funktion y lika med ax plus b. De använder inte kx plus m i USA, de har ax plus b istället. Ibland har de mx plus b. Mycket märkligt. Då säger den, för att det här ska fungera så bra som möjligt så är a-värdet 2,06. Okej, ungefär. B-värdet är minus 34, någonting. När R
berättar hur väl den här linjen passar till datan. Om du har 1,0 så passar den perfekt. Har du 0 så finns det ingen korrelation alls att tala om. Okej. Då kan vi ju faktiskt testa att skriva in det här som en funktion också när vi ändå är igång. Då kan man antingen skriva ner här på ett papper och mata in här i värdena. Men jag har en bättre idé. De här finns nämligen sparade just nu. Vi kan säga att y1 ska vara lika, men så kan man gå in här på vars och sen in på statistics. Om jag trycker på femman här, jag kan bläddra ner. Enter. Här borta på equalizer eller något sånt här, equations heter det nog förresten. Här finns de här variablerna sparade. Tar jag enter på den, så a gånger x plus vars igen, statistics, equalizer b. Så behöver jag inte skriva in de här värdena själv, utan de liksom plockas direkt från det som min räknare räknar ut. Kan vi se, den är klar. Kolla in graph här. Så blir det då. Här har vi en linjär funktion som approximerar den här datan vi har. Ganska smidigt, va? Sen har vi en B-fråga här. Det var att ta reda på. A-uppgiften var att hitta en rätt linje som approximerar här. Och här har vi då lutning. Det är A-värdet här, det som vi kallar för K i Sverige. Och startvärdet M är minus 34 någonting här. Nästa uppgift var att kolla vad en person med det lägre trycket 85 har enligt den här modellen. Det kan man göra på lite olika vis. Man kan till exempel, ja, lättast är förmodligen det här. Du går in på second och kalk. Och sen väljer du value här. Då kan du bara mata in och säga jag vill ha x lika med 85. Enter. Då säger jag att y blir 140, någonting här. Så om du matar in x85 till den här linjen så får du ut y lika med någonting. Så, typ. Det kan vara värt att backa tillbaka ett steg eller två från det här och se vad vi har gjort egentligen. Vi har x och y-data, eller vi har blodtrycksvärden som de kallar för x och y-data. Och någon misstänker att det finns en linjär, att de här passar in i en linjär modell. Det finns någon form av rät linje som beskriver hur de här värdena hänger ihop parvis. De ser ut så här. Nu ska vi se, jag stänger av grafen så länge. De ser ut så här och verkar typ ligga på en graf. Man kan misstänka att den som vill att vi ska hitta en rätt linje för att ha sett hur den här plotten ser ut. För att tänka att här är någon form av linje. Vilken är den? Då gjorde vi en linjär regression genom att gå in på stat, kalk, linreg. Jag gör inte det igen. Quit. Då får vi ut sån här data som säger att för en funktion y lika med ax plus b så ska a-värdet och b-värdet vara det här för att det ska passa så bra som möjligt. Jag är rätt säker på att man kan välja vilka listor den här linjära regressionen ska använda. Men använder du l1 och l2 för dina x och y-värden i den ordningen så behöver du inte mata in någonting annat. Okej. Och den här funktionen då som ser ut så här. Ska vi på den igen. Den bestämmer då på sätt och vis, eller vi kan använda det för att gissa vilket övre tryck någon med ett visst lägre tryck har. Så om du har ett lägre tryck på 85 så får du förmodligen ett högre tryck på övre tryck på 140 någonting. Och den här funktionen fungerar rätt bra. Nu ska vi se. Här. Men någonstans så blir den förstås knasig om man går ner här på lägre tryck på 17 eller 15 eller något sånt, då är man förmodligen rätt död, men ändå får ett negativt övertryck. Så att det här är en linjär anpassning som fungerar för att förutsäga eller uppskatta det högre trycket, övertrycket någon bör ha mellan ett visst intervall, så kanske här omkring där prickarna ligger. Utanför det så kan vi inte vara säkra på att det här är en bra modell för det. Det var det. Hoppas att du tyckte det här var sjukt användbart. Vi ses säkert i en annan video. Hej då!